Det är dags att gå hem. Hur är det? Min kompis, hon försvann i tunnelbanan och... Nu är hon helt förändrad. Silvertåget. Du vet, hur vet du det? Alla som jobbar här nere vet att man ska passa sig för det där tåget. Du åker runt här nere om nätterna. Och människor kliver på det. Men de blir kvar för alltid. De som går av, inte samma människor som de som går på, utan kopior. Tåget tar över dem. Kopierar dem. Men de ser ut som vanliga människor. På utsidan, ja. Men på insidan är de helt tomma. Inga känslor, inget hjärta, ingen puls. De blöder inte om de skadar sig. De riktiga människorna blir kvar på tåget som tomma skal. Men finns det ingen som kan få dem att bli som vanligt igen då? Du kan gå på tåget. Och leta rätt på din kompis. Och få henne att gå av. Men då blir jag också fast. Nej! Tåget kan inte komma åt dig om du inte sätter dig ner. Eller håller i dig. Men du har bara 15 minuter på dig. Varför just 15 minuter? Tiden är annorlunda på tåget. Är du borta 15 minuter, har du varit borta i ett helt dygn. Stannar du längre, kommer du inte av. Men hur vet jag när tåget kommer igen då? Hallå? Var det Theo? Hur kom du in? Din mamma släppte in mig. Blev du sur för den Mattias eller? Det var ju bara på skoj. Ja. Nej, ja, han verkar tycka det var skitkul. Theo, inte vi är kompisar längre? Jo. Vad är det med dig? Vad gör du? Åh, förlåt! Förlåt! Fan, är det klok? Blöder mycket? Men vad
tror du? Jo. Vad gör ni där inne? Fan, inte klart. Vad håller ni på med egentligen? Ska den ner eller det sista tåget? Ja, visst, tack. Ja, det är grönt. Inte sätta sig, inte hålla i sig. 15 minuter har du på dig.